Jamen ja. Vad heter du? Juni. Och vad heter du? Martina. Martina, vad trevligt. Så berätta Martina, varför tvingar du hit Juni idag? Juni som vill komma. Aha, men Juni gillar mamma som banan. Oh, hur mycket gillar mamma som banan? Visa. Jag vet inte. Gillar pappa som banan? Det heter ju mamma, pappa, Jean. Ja, vad ska man göra? Vet du vad? Tack för att du kom upp hit. Bjöd på dig själv. Och strunta i vad alla andra tycker. Ge en stor applåd!